Välkomna ska ni vara! Det är jag som är Drimse och jag gästar här med min ljuva röst för att ställa er frågan. Finns varulvar på riktigt? Denna välkända och mytomspunna varelse dyker upp i alla kulturer, i både text och folkmun, så länge som människan har funnits. Var man än reser i världen så hittar man berättelser om folk som har sett dessa vidunder, eller rent av blivit jagade av denna blodtörstiga bäst. Hur en varulv ser ut skiljer sig åt från kultur till kultur, men en sak har det alla gemensamt. Det är en människa i vargliknande drag. Hur kommer då dessa styggelser till? Till skillnad från många andra legender om varulvar så blev man i Sverige inte varulv genom att bli biten av en varg eller av någon som redan är en varulv. Det skedde heller aldrig specifikt vid fullmåne, utan det kunde ske när som helst. Om man tittar närmare på den folktro vi har här i Sverige så kunde varulven komma till på ett gäng olika sätt, både frivilligt och ofrivilligt. Själva förvandlingen kallas för lykantropi, från grekiskans ord för manvarg, och kanske är fysiskt och själsligt. Förvandlingen till andra djur kallas för teriantropi, alltså en djurman. Enligt folktron utövades ibland en ritual av gravida kvinnor som ville lindra smärtor från värkar. Och detta gjordes genom att den havande kvinnan tog fosterhinnan från ett nyfött föl, som hon sedan spände upp mellan två träd, och därefter kröp genom hinnan. Detta skulle då resultera i en smärtfri graviditet och födsel. Men precis som med all magi så är inget gratis. Kvinnans barn fick därför en förbannelse som konsekvens. Om det var en flicka som föddes blev hon till en mara, och var det en pojke så blev han en varulv. Det fanns även trollkunniga som kunde förvandla sig själva eller andra till varulv. Och det fanns även föremål som man kunde använda för att byta skepnad. En av de äldsta texterna i Norden om varulvar är från vikingatiden och handlar om Sigmund och sin Fjotli, som hittar två vargpälsar som de klär sig i och tvingas stanna i vargskepnad i 10 dagar mot sin vilja. Bland vikingarna fanns det krigare som i likhet med bärsärkar, som bar björnskinn på sig för att få björnens energi i strid. Så fanns det även ulfhednar, som bar vargskinn på sig i samma anda. Detta är en form av lykantropi där personen inte byter skepnad till djur utan endast i själen. Precis som i många andra kulturer som utövar shamanism, så trodde vikingarna på djurandar som kallades för fulljar, och dessa kunde ta över ens kropp. Temat på björnar återkommer även långt efter vikingatiden. I vissa delar av Mellansverige och Norrland var det vanligast under medeltiden att man trodde på varbjörnar, en varulvar. Men detta skilde sig väldigt mycket beroende på var i landet man bodde. Även dess utseende kunde skilja sig åt. Det tycktes ut som helt vanliga björnar förutom små detaljer som kunde skilja dem åt. Till exempel så berättades det om en kvinna i Dalarna som sköts till döds för att hon hade förvandlat sig till en björn. När hon befann sig i björnskepnad så ska hon fortfarande haft flätor i håret. Som tur var kunde man undvika att bli jagad och dödad av dessa varulvar och varbjörnar genom att bli botad om man blivit förvandlad ofrivilligt, det vill säga. Ibland var det så enkelt att man bara behövde ropa den förvandlade personens namn för att förbannelsen skulle brytas. I andra, mindre trevliga fall så sägs det att varulven kunde försöka bryta förbannelsen själv genom att slita upp buken på en gravid kvinna och äta fostrets hjärta. Så finns varulvar på riktigt? Rent vetenskapligt så nej. Det finns människor som fått extrem hårväxt i form av en åkomma kallad hypertrikos. En person som är drabbad av svår hypertrikos har ansiktet helt täckt av hår. Sjukdomen är mycket ovanlig, medfödd och drabbar både män och kvinnor. Sjukdomen beror på en mutation som kan vara en följd av en begränsad genpool och är förmodligen en av orsakerna till myten om just varulvar.
Och det var allt för denna video. Glöm inte spana in min kanal, Drimse, där jag försöker göra intressanta videos om bland annat myter, spöken, teorier, verkliga platser och händelser. Listan kan göras mycket längre. Du är hjärtligt välkommen. Och vet du vad? Du får det bättre än bäst. Hej då!